Hör nu bara, sa John Blund på kvällen när han hade fått Hjalmar i säng. Nu ska jag fiffa upp. Och så blev alla blommorna i blomkrukorna stora träd som sträckte sina långa grenar fram under taket och längs väggen så att hela rummet såg ut som det vackraste lusthus. Och alla grenarna var fulla av blommor. Och varje blomma var vackrare än en ros och luktade så härligt. Och om man ville äta den var den sötare än sylt. Frukterna glänste som guld. Och så fanns det bullar som var så fulla av russin att de var nära att spricka. Och det var makalöst. Men i detsamma började det jämra sig så förskräckligt borta i bordslådan där Hjalmars skolböcker låg. Vad är det för slag, sa John Blund. Gick fram till bordet och drog ut lådan. Det var griffeltavlan som det knakade och knäppte i. För det hade kommit en oriktig siffra i räknetalet så att det var färdigt att gå sönder. Griffen hoppade och sprang i sitt segelgarnsnöre som om han hade varit en hund som ville rätta räknetalet. Men det kunde han inte. Och så var det Hjalmars skrivbok som jämrade sig. Och det var riktigt ohyggligt att höra. Längs efter varje sida stod alla de stora bokstäverna. Var och en med en liten vid sidan. I en hel rad utför. Det var en sån där förskrift. Och bredvid den stod åter några bokstäver som trodde sig se ut som denna. För de hade Hjalmar skrivit. De låg nästan som om de hade stupat över blyertsstrecket som de skulle stå på. Se, så här ska ni hålla er, sa förskriften. Se, så här åt sidan med en rask sväng. Ack, vi vill så gärna, sa Hjalmars bokstäver. Men vi kan inte, vi är så dåliga. Då ska ni ha barnpulver, sa John Blund. Nej, nej, ropade de. Och så stod de så raka att det var en lust däråt. Ja, nu får vi inte tala om sagor, sa John Blund. Nu måste jag exercera er. Ett tu, ett tu. Och så exercerade han bokstäverna. Och de stod så raka och friska som på någon förskrift. Men när John Blund gick och Hjalmar på morgonen tittade på dem var de lika eländiga som förr.